Varsågod. Tack. Har du några planer för påsk? Jag tänkte åka ut på landet och röja upp lite. Har du pratat med någon än? Nej, men det behövs inte. Jag mår fint. Ja. Utvärderingen från eleverna är klara och vi håller på att gå igenom dem nu med lärarna. Men är det här från hela klassen? Mm. Vi kan ordna en assistent om du vill. Nej. Men Bengt, jag vet att du har en otroligt tuff period bakom dig. Och det är okej att be om hjälp. Nej, men det måste vara någon brist i kommunikationen bara så att det... Du, jag tar snack med dem. Ja, men inte om utvärderingen. Nej, självklart inte. Det har jag tänkt. Nej. Ja... Ja, men ska vi göra så här då, att vi ger det här några veckor så får vi se var det hamnar sen. Välkomna. Hej. Hej. Johan Stenlund. Tack. Ja, då så. Välkomna. Hallå. Ja, då sätter vi igång. Sidan 46, membrantransport. Finns det någon annan som kan berätta om olika typerna av membrantransport? Emily? Det är till på torsdag. Vilket då? Sida 46. Det ska vara läst på torsdag. Nej. Alltså, jag sa klart och tydligt att till på tisdag. Och tisdag, det är idag. Är du säker? Ja, säker och säker. Säker kan man aldrig vara. Nej. Sidan 46, tisdag. Idag. Så. Fast jag har också skrivit att det är tills på torsdag. Ja, du sa i torsdags att vi har en vecka på oss och det är nu på torsdag. Nej, jag sa tisdag. Hopp, så det är alltså ingen som har läst kapitlet då? Eller? Eller? Membrantransport. Blir det ingen lektion nu, eller? Jo, det är det. Men... Bengt. Ja? Tack. Ja. Membrantransport. Och ni jag fick tillbaka utvärderingen idag. Det var ingen muntlig läsning. Varför är det ingen som har kommit fram till mig och sagt någonting? Va? Så, här är den. Ja... Bengt är en av anledningarna till varför jag hatar skolan.
Han labbar ut 5% av det som kommer på proven. Snälla, du måste titta på dig själv också. Du läser ju inte det som jag ger dig. Jag tyckte att det var en bra skola tills jag fick Bengt som lärare. Ni kan inte skylla på mig som en ursäkt för att ni inte engagerar er i skolan. Det skadar bara själva. Törs ni inte ta ansvar för det som jag har skrivit? Så har du sett de andras utvärderingar? Nej, det har jag inte. Nej. Nej, jag tror de klarar sig helt bra. Det är mycket möjligt att de gör, men jag förstår inte vad det har med mig att göra. Nej, det är klart inte. Kan du lägga av? Men vadå? Vet du vad? Men skärp dig, han har svårt som det är. Är det mitt fel eller? Men kan du sluta bara? Men vadå, han sa att bli fel av klassen? Ja. Men ni förstår ju för alla. Men kan du... Snälla, låt oss prata om det här istället. Låt oss prata om det här istället. Kan vi prata om det här istället? Alla ni tycker jag ska... Hallå, det räcker nu. Det räcker inte! Det räcker. Ut härifrån. Ut härifrån allihopa. Ut. Så. Inte Johan och inte Emily. Kan ni vänta? Ni andra kan gå ut. Jag vill prata med er. Så. Skynda på. Så. Så stäng dörren. Ska jag vara snäll och stänga dörren? Tack. Tack. Varför? Va? Varför? Hur tycker ni att jag ska vara då? Så tycker du vi ska svara på det? På riktigt? Du kan väl se ändå att jag försöker? Va? Jag fattar inte att det ska gå ut över oss. Vadå? Vilket då? Hon menar din skilsmässa. Jag skiter här. Nej, Johan, du väntar. Nej, du går ingenstans. Rör mig inte! Vänta. Du är tyst. Vet du vad? Du kommer inte ens till lektionen med papper och penna. Och så har jag mag och läxa upp mig. Vet du vad? Ta och växa upp och ta eget ansvar. Ska du fatta att alla hatar dig? Alla hatar inte mig. Vad säger du då? Säg en som uppskattar dig. Vet du vad? Man behandlar inte människa på det sättet som du gör mot mig. Hade du lite vett upp på skallen skulle du förstå det. Så varför blir du ledsen? Det är för att för en gång skulle någon ärlig mot dig. Ärligt? Vadå? Efter 20 år som lärare, då lär man sig att se skillnaden på ärlighet och spydighet. Och efter 20 år som lärare så är du fortfarande helt jävla värdelös. Dra åt helvete, stick. Fy fan, inte konstigt att din fru stack. Vad fan säger du? Förlåt. Förlåt, förlåt. Du rör inte bort! Förlåt. Bort! Lugn. Nej, nej. Ring ingenting. Jag är inte så stor affär här nu. Lägg ner den där. Stans här. Förlåt. Det var inte meningen. Okej? Okay? Lägg ner den där. Emily, vänta. Hur gärna vill du behålla jobbet? Va? Ge mig och Emily varsitt av så glömmer jag det. Nej. Nej, jag kan inte göra det. Nej. Okej, du går till dig. Vänta, Johan. Okej. Okay. Visst. Men då håller du här. Oss emellan. Mm. Bra. Tack. Det är klart att jag kommer att anmäla din dumma jävel. Johan, vänta. Hallå, vi behöver en ambulans. Nej. Men vart gör du? Men lugn. Ge mig telefonen. Låt mig titta på han först. Men ge mig mobilen! Nej, men det var inte meningen. Vad vi kan lösa det tillsammans. Han blöder ju inte kron. Han behöver ju hjälp. Vänta. Håll inte på nu. Släpp mig. Snälla. Du ser mig själv. Han hotade mig. Såg du själv. Vi är på Lars Bergs gymnasium. Tyst nu. Aj! Emily! Johan.
Johan! Vänta, vänta! Johan! Bengt! Öppna dörren! Öppna dörren, säger jag! Håller du på med? Vänta, vänta! Öppna! Vänta! Öppna för helvete! Fan! Hör du vad jag säger? Öppna dörren nu! Klok i huvudet! Håller du på med? Jag har en olyckshändelse. Johan? Johan, hör du mig? Hallå? Hallå? Johan, hör du mig? Hör du mig? Hör du mig? Emily, gå ner och visa ambulans. Vänd dig väg. Nej, vänta, vänta! Nej, ligg still, ligg still. Rör inte, rör inte. Så, ligg still, Johan. Snälla, Kristina, du måste tro mig. Det var... Vad har du gjort? Bengt, var ska du? Gå inte.